Vill du ha koll på maten utan att behöva stå i köket så har vi på Kjell Company en lösning för just dig. Hallå där! Jon på Kjell Company här. Idag tänkte jag att vi skulle ta en titt på Rubiksons trådlösa stektermometer. Det som är speciellt med stektermometern är att den kopplas ihop med mobiltelefon via Bluetooth Smart. Det gör att du kan övervaka temperaturer på upp till 10 meters avstånd. Stektermometern är väldigt enkel att använda. Börja med att ladda ner appen TermSmart som finns till både Android och iPhone. Sätt sedan in två stycken AAA-batterier i stektermometern. Starta sedan appen och leta efter termometrar som finns i närheten. Det går att koppla upp till 6 stycken termometrar till samma mobiltelefon och de går att namnge för att hålla isär från varandra. Det går att ställa in temperaturen manuellt eller via de förprogrammerade programmen som finns för olika typer av kött. Appen kommer pipa när önskad temperatur uppnåts. uppnåtts. Har du några frågor så är du välkommen in i någon av våra butiker eller kontakta vår kundtjänst. Tack för tittat!